Hej Hejsan! Johanna här. Idag blir det book haul. Jag har valt ut ett gäng böcker som kom till mig under september månad. Jag får hemskt mycket böcker hem till mig skickat från förlagen. Så alla böcker kommer jag inte visa upp. Men jag har valt ut ett gäng. Det är allt ifrån bilderbok till skönlitteratur för vuxna. Kanske någon ungdomsbok också. I alla fall ungvuxna. Eh, det vore hemskt skoj om ni ville berätta vilken eran bästa bok var under september som ni köpte, fick låna. Eh, och så kan vi på så sätt sprida boktipsen vidare i kommentarsfältet. Vi slänger oss in. Den första boken, den har jag inte fått, den har jag köpt alldeles själv. Jag kommer ju inte åka på Bokmässan i år och där har förlaget Sequoia och Etta förlag, det är ju ett imprint hos Sequoia gjort en sjukt snygg tygkasse som är årets kasse på Bokmässan. Den ser ut så här. Oh, nu ska vi se. Så. Har ett hjärta på sig som det så här växer ur i grönt. Supersnyggt och det är för att den matchar den här. Oj nu blänker det. Där! Den här boken väldigt bra vilket är Maggie O'Farrells biografi som heter nu ska jag säga ska ett hjärtslag från döden. Jag är, jag är, jag är. Och den heter I am, I am, I am på engelska. Och handlar om hennes 17 Eh, möten med döden. Men det handlar inte om död utan om livet egentligen. Eh, och den har fått strålande recensioner både på svenska och engelska. Och jag är superpepp. Så jag hade förmånen att få springa förbi på förlaget, köpa Maggies bok och en tygkasse eftersom jag inte kommer att åka på bokmässan som är eh, nu i helgen när ni ser det här. Eh, så att jag är superglad att jag ändå kunde få lägga vantarna på en påse. Eh, vi fortsätter med någonting annorlunda. Eh, och det var Månpocket eh, och Älska pocket som de heter på Instagram. Eh, ger ut ett gäng så här, tänk er Novelix Men eh, inte riktigt, jag ska öppna så ska jag visa. Det är fyra stycken kortromaner. Eh, som de ger ut i smidigt eh, fickformat. Så här. Uh. Vi börjar med den första som är Processen av Malin Persson Giolito. Som skrev Störst av allt. Så den här tänker jag mig är en deckare. För det är det hon vanligtvis skriver. Sen är det Johan Theorin. Eh, och den heter Swedish Love, filmhelgen. Eh, också en kort roman. Eh, Sådär så ser ni omslagen lite bättre. Eh, och så är det Katarina Wenstam och hennes eh, Shirins första fall. Jag tror alla de här är deckare. Eh, vilket jag ju vanligtvis inte läser men i så här kort format kanske det går bra. Eh, och Den sista är Anna Jansson och För dem jag älskar. Eh, till skillnad från novellixerna så har de här eh, flex Nej, vad heter det, french flaps heter det på engelska. Men så här som går att vika ut och är liksom lite tjockare än novellixerna. Eh, det här är ett nytt format som eh, Månpocket ger sig på. Eh, och Jag tyckte det var eh, hemskt trevligt för till om man inte vill vara digital och därmed ha sin läsplatta eller liknande så funkar ju Snöhanna superbra att ha med i handväskan. Alternativt, för det har jag gjort med Novelix i flera år, köpa på sig ett gäng Snöhanna och ha liggandes hemma redo när du blir bjuden på middag och inte vet vad du ska ge i värld vid din present så funkar ju det här istället för blommor. Alldeles utmärkt och också ett väldigt bra sätt att bekanta sig med nya författarskap. Så, nog om dem. Eh, sen så har vi, eh, nu ska vi se, Aris Fioretos eh, nya bok som heter Nellie B.s Hjärta. Den här kommer ni få se i november när jag tillsammans med Jennifer Eagans, Manhattan Beach, har en temavideo om kvinnliga pionjärer. Eh, för den här handlar om eh, Aviatrisen, alltså en person som flyger, inte för sig själv utan flyger i ett flygplan. Nelly Bäcker. och jag tror hon har funnits i verkligheten. Um, och Det handlar om hur hon som första kvinna um, börjar att flyga och jag, den har också bara hört gott om. Det blir min första Eh, Fioretos, för jag har ju inte läst hans Mary tror jag hette som han vann priser för och blev hyllad för hans senaste bok. Eh, så det här ska bli jättespännande och just kvinnliga pionjärer känns som eh, ett tema jämte familje eh, och syskonrelationer som annars är ett stort tema i höst. I och med att Jennifer Eagans bok kommer. Den här ges ut av Norstedts förlag. Uh, och sen så har vi ett av mina favoritförlag, Lavendelitt, som kommer med en verklighets inspirerad bok som heter Innan ni tog oss. Den här pratade jag om när jag gjorde en video med de böcker som jag ser mest fram emot i höst. Den är skriven av Lisa Wingate och ser ut så här fint på omslaget. De gör ju alltid superfina omslag och den bygger på den sanna historien om, nu läser jag om hur barn från fattiga förhållanden kidnappades och såldes till välbärgade familjer. Kan bli superintressant. Eh, Återigen syskonrelationer och familjehemligheter och liknande. Och den här tänker jag så här. Oh, krypa ner i soffan en helg och inte gå upp ur soffan förrän den är utläst. Eh, det var länge sedan jag faktiskt eh, tog mig tid att läsa något från Lavendelit vilket är jättesynd för att jag älskar ju deras utgivning. Eh, det har bara kommit annat emellan. Så att den här ska jag reservera en hel helg för. Någonting annat, det vill, det vill säga eh, poesi. Jag har ju pratat tidigare, i alla fall på bloggen, om att jag är lite smått rädd för poesi för att jag inte vet eh, hur jag ska läsa det. Något som jag däremot älskar är spoken word. Och då finns eh, det härliga kollektivet. Den här är snyggt guldfolerad. Revolution Poetry som är unga poeter som läser sin poesi på scen. Och, oh, alltså ska poesi tas till, ska du ta till dig av poesi så ska du göra det med de här poeterna speciellt när de läser själva. Nu kommer deras första bok som är jättefint illustrerad av två illustratörer. Den ena är nu ska se, Maria Fröhlich. Hon har nämligen illustrerat varje poet i första halvan. Eh, ska vi tar någon mer där. Eh, så det är liksom poeten som har skrivit texten eh, som hon har illustrerat. Och Sen så byter de eh, till eller färg... Gud, vem har gjort dem? Då? För det känns som att det vill jag eh, få med. Där! Steffi Alloush. Um, och då är det så här fina eh, färg porträtt av poeterna. Eh, och som ljudbok så kommer poeterna själva att läsa in de här, vilket jag tror blir alldeles fantastiskt för då kan du både läsa och lyssna på deras poesi. Och för er som har möjlighet, kom till Kulturhuset i Stockholm den 6 oktober för då är det release för den här med live framträdande Jag kommer att sitta på första parkett och eh, Tänkte säga skrika med hes, men något jag har lärt mig när jag har varit och lyssnat på de här poeterna är att vi ska inte klappa händerna, vi ska inte ropa för att det stör liksom poeterna. Däremot så ska man knäppa med fingrarna så här när det hör något du gillar. Så att det kommer jag göra från första parkett för att de här, är oh, så jäkla begåvade, bara så gå och köper ett ex av boken och sen eh, prata i små grupper. Eh, näst på tur är en annan favorit och det är nämligen Elizabeth Strout som nu kommer med sin nya bok på svenska. Hennes förra bok Mitt namn är Lucy Burton älskade jag och här får vi en typ av uppföljare. Vi får i alla fall bekanta oss med karaktärer som fanns i den boken. Men den här heter Vad som helst är möjligt eh, och jag räknar med, den är lite tjockare än mitt namn är Lucy Burton, men jag räknar med lika avskalat och fantastiskt språk som i den boken. Och även den här tänker jag så här, den klämmer jag i en sittning för eh, när jag påbörjade mitt namn är Lucy Burton så var jag tvungen att läsa den i ett streck så jag räknar inte med något mindre med den här boken. En annan person som är tillbaks är Elise Karlsson. Hon kom ju ut med Linjen för några år sedan och den har nu fått uppföljare och den heter Gränsen. Även den har fått strålande recensioner vilket är superkul för jag är ett stort fan av Elise. Den har också väldigt snygg formgivning och vi får följa då Emma och hur hon tar sig vidare från det här bokförlaget som hon var på. Även här är ju språket en stor komponent till varför jag gillar Elises och att skriva. Det är också väldigt sparsmakat. Och sparsmakat är en konst alltså. Det är eh, kan svårare att skriva kortfattat och bra än eh, långt och bara mycket. Det är lätt att det blir bladder. Säger hon och plockar upp en tegelsten. Ja ah, okej, okay. eh, ta mig inte för eh, allvarligt. Det här är nämligen min älskade älskling av Gabriel Talent som jag var och lyssnade på förra veckan. Eh, och Den handlar om... Oh, och jag har inte hunnit läsa den än eh, trots att jag har den... Nu ska vi se. Oh. Jag har den även på engelska. Och Då heter den My Absolut Darling. Det här tror jag är det, är det eh, amerikanska omslaget. Men så här ser det svenska omslaget ut och den handlar om Turtle som bor tillsammans med sin pappa som är eh, allt annat än trevlig. Eh, det finns triggervarning för eh, sexuella övergrepp bland annat. Men han lär henne också att överleva för att han är beredd på undergången. Och så får vi följa henne och när Gabriel Talent var på Kulturhuset då förra veckan och pratade om den så gav den mig eh, en viss förförståelse som jag tror kan vara bra. Så att det ska bli intressant att bekanta mig med den här. Min syster har ju redan hunnit lyssna på den. Min syster är ju som en sån här person som ni hör mig prata om men aldrig har sett. Hon ser typ ut som mig fast yngre och snyggare. Och en vacker dag så ska jag få henne att komma med här på kanalen och spela in en video med mig där vi pratar om läsning. Men hon har i alla fall lyssnat på den här och det var så himla roligt att se henne lyssna på Gabriel Talent eh, och hur hon då liksom fick en, viss en annan typ av förståelse för boken. Eh, men också alla hennes sms som hon har skickat under lyssningen. Med så här, vad är det här <laughs> och vad har du liksom tipsat mig om för bok? Eh, så därför ser jag fram emot att läsa den här, inte minst för att kunna prata med henne. För att jag vet hur det är när du har läst en bok som du vill prata med folk om och så finns det ingen annan som har läst den. Eh, någon annan finns det väl men jag tror inte hon har så många eh, bokmänniskor som hon vanligtvis brukar prata böcker med. Den sista boken i den här bokhålen är ännu eh, en, en favorit nämligen Pia Lindenbaum. För vem älskar inte henne och hennes bilderböcker? Alla! Och hennes nya bilderbok heter Biddere då, Sagan om Mäster Skräddare. Som när jag var på pressfrukosten på Rabén och Sjögren där den ges ut. Så pratade hon om att det här tydligen är någon typ av klassiker om den här lilla mannen som är skräddare eller får sina plagg uppsydda. Och de jag tänkte säga äldre kvinnorna, men de som var något äldre än mig. Eh, nickade de mm -hmm. Medan de i min ålder, vi var så här “vad, nej den där historien känner vi inte till. I alla fall inte vi som var där.” Men nu får vi göra det i Pias fina bearbetning om Messe eh, Och hon kommer också med en samlingsvolym på Arabena Sjögren nu i höst. Där de har samlat hennes eh, tidigare verk. Men det här är sprillans ny. Eh, och jag har eh, plöjt en hel del bilderböcker på senaste tiden och har därmed insett hur mycket jag gillar bilderböcker. Så därför har den nu blivit ett inslag i de här bookhalls för jag vill dela med mig av bilderböcker till er andra vuxna. Det var de böckerna som jag ville prata om idag. Det har som sagt kommit in ett helt gäng utöver det. Så vill ni säkerställa att ni inte missar några av mina bok <laughs> vad ska man säga? Hashtag bokpost. Eh, så ska ni följa mig på Instagram för där gör jag sådana stories varje gång det kommer hemböcker till mig. Så där får ni se eh, nästan i realtid vad det är som flyttar in hos mig och som därmed kan det bli boktips för er. Nu så ska jag ta min eh, tekopp som är så fin med eh, Lovisa Burfits på och inuti står det för Today I am a bird eller Today I am a bird vilket är Anthony and Johnsons Fantastiska låt. Och kurera min eh, hals som är lite raspig på grund av eh, den hosta och förkylning jag har dragit på mig. Men det var allt för idag. Nästa gång så blir det prat om vad som var mina favoriter i september. Till dess, sköta om er och så hörs vi snart. Hej, hej!